Välkommen till Pingstkyrkan i Bengtsfors, denna förmiddagsgudstjänst. Jag heter Nils-Olof Svarts och jag är en av medlemmarna i den här församlingen. Och har varit sedan 1965, då jag döptes här. 14 år gammal. Blev frälst ett år tidigare på en ungdomsvecka. Det var något som jag hade längtat efter länge att få, och jag var sökt länge men undvek det, men till slut så fick jag nåd att lämna mitt liv i Jesu händer. Jag ska läsa några bibelversar. Och det är ju så att jag lever kvar lite i påskens budskap, men det hör ju samman både jul och påsk när det gäller Jesu födelse och hans död och uppståndelse. Det hänger samman alltihop, det liksom flyter ihop. Jag ska börja i Johannesbrevet, 1 Johannes 4 och 9. Så här står det där. Så uppenbarades Guds kärlek till oss. Han sände sin enfödde son till världen för att vi skulle leva genom honom. Kärleken består inte i att vi har älskat Gud utan i att han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Mina älskade, om Gud älskade oss så högt, är också vi skyldiga att älska varandra. Ingen har någonsin sett Gud. Om vi älskar varandra förblir Gud i oss, och hans kärlek har nått sitt mål. Vi vet att vi förblir i honom och han i oss, därför att han har gett oss av sin ande. Vi har sett och vittnar om att Fadern har sänt sin son som världens frälsare. Den som bekänner att Jesus är Guds son, i honom förblir Gud och han själv förblir i Gud. Och vi har lärt känna den kärlek som Gud har till oss och tror på den. Gud är kärlek, och den som förblir i kärleken förblir i Gud och Gud förblir i honom. I detta har kärleken nått sitt mål hos oss, att vi är frimodiga på domens dag. Till sådan han är, sådan är också vi i den här världen. Och så ska jag förflytta mig till 5 kapitlet, 1 versen. Var en som tror att Jesus är Kristus, han är född av Gud. Och var en som älskar Gud, som har fött, älskar också den som är född av honom. När vi älskar Gud och håller hans bud, då vet vi att vi älskar Guds barn. Detta är kärleken till Gud, att vi håller hans bud, och hans bud är inte tunga. Ty allt som är fött av Gud besegrar världen, och detta är den seger som har besegrat världen, vår tro. Vem kan besegra världen utom den som tror att Jesus är Guds son? Sedan ska jag läsa verserna 13, 14 och 15 i samma kapitel 5. Detta skriver jag till er för att ni ska veta att ni har evigt liv, ni som tror på Guds sons namn. Och detta är den tillit vi har till honom, att om vi ber om något efter hans vilja, så hör han oss. Och när vi vet att han hör oss vad vi än ber om, så vet vi också att vi redan har det som vi bett honom om. Och ska vi läsa från Petrus, 1 Petrus brev 2 och 21. Detta har ni blivit kallade till. Kristus led ju i ert ställe och efterlämnade ett exempel åt er för att ni skulle följa i hans fotspår. Han hade inte begått någon synd, och svek fanns inte i hans mun. När han blev smädad, smädade han inte igen, och när han led, hotade han inte, utan överlämnade sin sak åt honom som dömer rättvist. Och våra synder bar han i sin kropp upp på korsets trä, för att vi skulle dö bort från synderna och leva för rättfärdigheten. Och genom hans sår har ni blivit botade. Ni var som vilsegångna får, men nu har ni vänt om till era själars herde och vårdare. Det stod här, han hade inte begått någon synd, och svek fanns inte i hans mun.
När han blev smedad smedade han inte igen, och när han led hotade han inte, utan överlämnade sin sak åt honom som dömer rättvist. Och jag har tänkt på Jesus där när han var i Getseman. Han visste ju vilket uppdrag han hade fått. Han skulle dö för hela mänsklighetens skull, för att rädda världen, för att ingen skulle gå förlorad. Och det står att han var i Getseman, så bad han, och hans svett var som blodtårar, står det. Och han visste ju precis vad döden på korset innebar. Det var den grymmaste metoden man hade att ta död på människor. Och han visste även att han skulle gå ner i dödsriket och ta nycklarna till döden och dödsriket. Och han gick ner i dödsriket och tog nycklarna från den onde. Och de satt på insidan dörren när han tog dem, och nu har han nycklarna och har makten däröver. Vi ska läsa ifrån Petrus 2 och 21. Petrus 3 och 19. Och där står det om det här då. Så led också Kristus en gång för våra synder. Rättfärdig led han i orättfärdiga ställen för att föra oss till Gud. Han blev dödad till köttet men levande gjord genom anden. I anden gick han bort och utropade ett budskap för andarna i fängelset. Och det står på ett annat sätt, han tog fångar, står det. Och nu ska vi läsa från Romarbrevet 8 och 31. 8 och 31. Guds utvalda lovsång, står det överskrift. Vad ska vi nu säga om detta? Är Gud för oss? Vem kan då vara emot oss? Han som inte skonade sin egen son, utan utlämnade honom för oss alla. Hur skulle han kunna annat än också skänka oss allt med honom? Vem kan anklaga Guds utvalda? Gud är den som frikänner. Vem är den som fördömer? Kristus Jesus är den som har dött. Ja, än mer, den som har blivit uppväckt och sitter på Guds högra sida och ber för oss. Och det är också skönt att veta att Jesus, han sitter bredvid Fadern och ber för oss varje dag och stund, när vi har det jobbigt och svårt. Det står ju skrivet, för din skull dödas vi hela dagen, vi räknas som slaktfår. Men i allt detta vinner vi en överväldigande seger genom honom som har älskat oss. Ty jag är viss om varken död eller liv, varken änglar eller furstar, varken något mer som nu är eller något som ska komma, varken makter i höjd eller djup eller något annat skapat, ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus. Och det är skönt att veta att vi har Kristi kärlek. Inget som kan skilja oss från Jesus så länge vi tror på honom och bekänner hans namn. Till slut ska jag läsa Romarbrevet 8, och det är ett favoritställe som jag har. Så finns nu ingen fördömelse för den som är i Kristus Jesus. Till livets andes lag har i Kristus Jesus gjort mig fri från syndens och dödens lag. Det är också ett ställe som är skönt att kunna ta fram och läsa när vi har det svårt och jobbigt ibland. Och jag vill säga till dig som lyssnar och kanske inte har tagit emot Jesus, så tycker jag du ska göra det snarast. För det är det bästa du kan välja i livet. Välj nu, välj Jesus. Det finns en gammal sång som jag sjungit för. Och det finns möjlighet att få kontakt med oss via ett telefonnummer som kommer upp i slutet på den här samlingen. Vi ska be tillsammans. Tack Jesus för att du vill välsigna detta ordet idag. Tack Jesus att du vill vara med alla som lyssnar till oss. Och hjälp dem som längtar efter att få bli en kristen eller få Jesus i hjärtat.
Tack Jesus för att vi får be för hela vår kommun och vårt samhälle Jesus, alla som bor här och hela vårt land. Bevara och beskydda våra gränser. I Jesu namn. Amen. Amen. Thank you.
tro.